med mig om. Det här är alltså mina starkaste minnen från 2009, utan inbördeshållning. Starta bildspel. Olle Ljungström uppträder för utsåld publik i rullstol med två brutna fötter. Inget, gott folk, inget stoppar en sann entertainer. Promos kanske för smarta satir över Sven- och banankulturen. Snällde lite över huvudet på svenska folket. Lite bara. Eller? Jag på semester i Portofino. Andreas Klär upp till pappa för första gången. Va, grattis! Och han gör för sin son efter Vince Neil i Mötley Crüe. Skillnad sig god smak. Jag hoppas att det Vince inte följer sin pappa. Nej, Vince Neil sin namn i fotspåren. Först var det en estländare. Och nu är det en norrman som på bästa svenska sändningstid ger utländska och svenska världsstjärnor det medieutrymme de verkligen förtjänar. Äntligen! Att de ska behöva lära sig mig i TV. Christer Fuglesang gjorde lite av en kulturinsats, tycker jag. Han chattade med Ace Frehley i Kiss, i rymden på något sätt. Vilket resulterade att Ace lovar att komma tillbaka med Kiss och spela i Sverige år 2009. Tack, Krille! Och alla födda efter 1976 med varsågod finns en man som heter Paul. Som är gift med Anna Anka, men som inte är släkt med Kalle Anka. Och som dessutom en världskänd artist och låtskrivare. Jag är ju född 84, så det inkluderar ju verkligen mig. Sverige är storfrämmande av de fem Lena. Bruce, Britney, Bono, Beyoncé och Madonna. Jens Bekman tvingas sitta i karantän efter att ha blivit smittad av svininfluensan på en turné i Sydamerika. Vilket egentligen bara bekräftar min tes och det jag alltid sagt. Åk aldrig utomlands. Sen åkte jag till Tokyo och firade nyår. Va? Det var mitt 2009 och jag måste säga att det var ett skitbra år. Nu ska vi gå vidare till nästa kategori, rakt på nästa prisutdelare. Hon driver en av Sveriges absolut största bloggar. Hon är absolut en av Tokyo Hotels största fans. Och hon är en av Sveriges absolut hetaste 18-åringar. Välkommen hit för det pris för bästa video. Kinsa Sweeten! Precis lika läskigt som jag trodde att det skulle göra. Hjärtat bankar fort som fan, men ja, det känns i alla fall avstort att vara här med alla grymma artister här ikväll. Jag har ju då fått äran att presentera priset för årets bästa musikvideo. Visste ni att musikvideo som vi relaterar till idag inte såg igenom för när MTV startade upp i början på 80-talet? Ja, något som är säkert i alla fall att intresset för musikvideo bara ökar och ökar och även år 2009. Ser det ut mer saker? Vi lät för besökare på MTV.se rösta fram den bästa videon. Och med över 100 000 röster sammanlagt fick vi fram våra fem finalister. Och de nominerade är... Jag tycker synd om att vi slutar. Fy fan vad... Bästa video 2009. Elin Lanto, Love Made Me Stupid, i regi av Rubonic. Timbuktu, Välj mig, i regi av Daniel Wiltberg och Jonas Rutsbröd. Adam Tensta, E-boy, Infinite Mass, Ariel Torch Red, Norge, i regi av Marcus Lundin. Patopo, featuring Adam Tensta, Follow Me, i regi av Masio Frost. Amanda Jensen, Happy Land, i regi av Jerker Josefsson. Faxa äter någon. Och vinnaren är...